Alla vet ju att ugglan är klok, åsnan är dum, räven är listig och oxen har dåligt lokalsinne. Ja, sen barnsben så har vi blivit indoktrinerade med de här fördomarna om djuren. Men ligger det egentligen någon sanning i detta? Räkfrossa har testat det här. Ja, för att börja med ugglan så bestämmer jag mig för att testa om ugglan är så himla klok egentligen. Så därför delar jag ut ett IQ-test. Dels till en gymnasieklass från mediegymnasiet i Nacka och dels till en grupp ugglor. Och vad blev resultatet, Johan? Ja, jag har testresultaten här. Vi kan dra två slutsatser. För det första så har gymnasieklassen i Nacka en IQ klart under genomsnittet. Och ugglorna? Alltså, ugglorna verkar inte ens förstå frågorna. Du vet, de flög runt i klassrummet med hoande läten. Mm. De kanske inte är sådana läshuvuden ugglorna utan har mer emotionell intelligens. Nej, EQ. Ah. Det har blivit väldigt viktigt på sista tiden. Ja, ah, jag undrar det du. Alltså du vet, de hade ingen EQ alls. De flaxar runt, vet, smutsar ner med fjädrar och avföring. Det var inte alls som man skulle kunna förvänta sig av skogens klokaste djur.